Skulle jag kunna få pris? Jag älskar julmat. Nej, hörni, nu tror jag att det är dags för mig att gå och köpa tidningen. Vad tror ni vi får? Jag tror vi får en resa. Eller kanske en julpeng. Förlåt mig. Det kanske är någon som vill ha sporten? Mm.